Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag ska vi diskutera José Mourinhos vara eller icke vara i Manchester United. Är han verkligen rätt man för att leda laget? Det ska vi ta reda på. Jag gör den här videon för Bristol City har slagit Manchester United med 2-1 och många supportrar börjar visa sitt missnöje och de tycker att José Mourinho borde bli sparkad. Men, har de verkligen belägg för att säga så? Det är en bra fråga, för United vinner många fotbollsmatcher, men när de förlorar på det här sättet, när de förlorar mot Bristol City, och inte bara att de förlorar, utan sättet de förlorar på, då börjar man bli fundersam. Det första Mourinho säger på presskonferensen efter matchen är att ”Bristol City, de hade tur. De förtjänar inte att vinna. Vi var det bättre laget.” Och de kanske var det, men jag skulle nog säga att de faktiskt inte ens var det. Om man kollar på statsen så var det väldigt jämnt. Bolin hav 54% i United. United hade 12 skott varav 5 på mål, Bristol City hade 10 skott varav 6 på mål. Bristol City hade fler hörnor och målvaktarna gjorde lika många räddningar. Och då ska vi komma ihåg att Bristol City egentligen är ett Championship-lag. Visst, de är ett topplag i Championship, men ett topplag i Premier League ska ju visa klassskillnad mot ett topplag i The Championship. Dessutom så spelade Manchester United ett väldigt starkt lag. Det här är ett lag som de skulle kunna ställa upp i en Premier League-match i till exempel. Det var bara bra spelare, de hade McTominay visst där inne, men han är inte dålig egentligen. Utan det är Uniteds oförmåga när det gäller att spela fotboll. Det är inte något som de är lika bra på. Trots de här spelarna de har. De är oerhört i behov av att deras offensiva spelare gör individuella prestationer. Eller rent sagt är i toppform hela tiden. Detta eftersom de inte har en klar spelidé när det gäller det offensiva spelet. Utan det som mest av deras prioriteras är försvaret. Det kanske man kunde se också när de ställer upp med en fembackslinje mot Bristol City. alltså i Lekuppen, och det fungerar ju inte så bra. Till slut valde han till och med att byta ut Blind där mot Lukaku. Jag tycker man redan då började se tendenser för att United faktiskt kan spela mer offensiv fotboll när de vill det. Något de inte ofta vill utan de prioriterar ofta att spela försvarsspel och de vinner ofta matcher på individuell kvalitet. Det är ofta så att David de Gea gör massvis med räddningar och håller United kvar i matcherna och räddar Mourinho. Och så kan Mourinho på presskonferenser säga sen att ja, vi har världens bästa mål, men vi förtjänar den här segern. Vi var det bättre laget. Men nu hade de inte de Gea mot Bristol City och då såg vi konsekvenserna av det. Även fast Romero ofta är bra när han fått spela istället för de Gea. Men nu såg vi även vikten av de Gea. När han är borta så blir det tufft för United. Så Mourinho, han spelar ju en fotboll som är väldigt försvarsinriktad. Men hans lag får ofta vinsterna. Han får nästan alltid maximal poäng utifrån matchbilden. Det kan handla om att United har ett fåtal farliga chanser men de gör mål på chanserna och de håller tätt bakom. De har ofta marginalerna med sig. Och då kan man fråga, om det är en Mourinho-fråga, är det för att det är Mourinho som är på bänken som att de får de här marginalerna med sig eller är det rent, rent sagt bara tur? För det är något man ofta säger om Mourinho, han spelar väldigt tråkig fotboll men han brukar alltid få resultaten med sig, han brukar alltid vinna de här titlarna så att den här kritiken mot han brukar kanske inte bli så stor. Förrän resultaten går emot honom. För när inte resultaten går emot honom då har han inte mycket att förespråka för. Hans taktik om att det handlar om att vinna den här matchen spelar inte roll om de nästa matcherna, jag ska spela det bästa laget nu. Som ni såg kan han spela Lukaku i flera matcher i rad för att han tänker att jag ska ta ut det bästa laget för den här matchen. Spelar ingen roll om nästa match, det gäller att vinna den här matchen. Detta kan ju leda till att Lukaku i slutändan blir skadad och han har ju sett lite seger ut nu på slutet. Men med Zlatan tillbaks kanske det inte blir lika mycket speltid för Lukaku. Faktum är att Mourinho även också hade liknande statistik till vad både David Moyes och van hade under sin första säsong i Manchester United, jag tror till och med att både David Moyes och Louis van hade bättre statistik än José Mourinho. Och förra året när United kanske inte hade alla marginaler med sig så fick de en sjätte plats i ligan. direkt till en seger i Europa League dock, men i år har resultaten gått desto mer i Uniteds väg. För om vi kollar på vinstprocenten så har José Mourinho vunnit 58% av alla matcher som har spelats. Och det är ändå ett ganska bra facit. Vi kan jämföra med Louis van Schaal som endast har 52%. David Moyes hade ungefär 53%. Så Mourinho har nu mycket bättre statistik än både van Schaal och David Moyes. Och det är ju mycket baserat på hur United har spelat i år. De har tagit många poäng i ligan, de har vunnit Champions League, de har vunnit kupperna fram tills nu när de åkte ut mot Bristol City. Så han får ju ändå resultaten med sig, med José Mourinho, men man kan fråga sig hur attraktiv är verkligen hans fotboll? För som vi sa, José Mourinho har vunnit 58% av alla matcher som Manchester United Manager. Vi kan jämföra det med Sir Alex Ferguson som hade 60%, ungefär nästan 60%, vann hans, alltså att han vann 60% av sina matcher som Manchester United Manager. Så han har ett liknande facit som store Sir Alex Ferguson men vi ska komma ihåg att Alex Ferguson var United under många år och hans att ha så hög procentsiffra är väldigt bra då laget får många formdippar och så vidare. Skillnaden var ju att Sir Alex Ferguson spelade en attraktiv fotboll som alltså Manchester United följarna verkligen gillade och det var också en stor anledning till att United har en så stor fanbase som de har idag. De spelade rolig fotboll, det var roligt att kolla på United, det var fergie time” och det var massvis med mål. Han behövde inte använda sig av de här superspelarna för att få resultat heller utan han kunde få ett lag med Carrick och Fletcher och fungera hur väl som helst. Till skillnad från honom så behöver José Mourinho köpa in de bästa spelarna i världen för att få sitt spel att fungera. Han kan välja för mycket som helst. Han kommer fortfarande behöva de bästa spelarna för att hans spel ska fungera. Och det är just det här att han är i behov av individuell kreativitet, individuell prestation. Han behöver de här superspelarna som kan göra det för sig själva. De kan gå och göra ett solomål till exempel, det är sådana spelare Mourinho behöver. Som vi såg med Bristol City, vi såg Zlatan trycka in en frispark. Han behöver sådana spelare som kan göra det där ja, på egen hand helt enkelt. Men en stor anledning till att man börjar ifrågasätta José Mourinho är ju faktiskt hur det går i Manchester City. Man ser Manchester City och så ser man Manchester United, två lag som hade ungefär samma förutsättningar. Men Manchester City, de anlitade Pep Guardiola. Manchester United, de anlitade José Mourinho. Och nu, ungefär två år senare, ser vi utfallet av de här valen. Lagen har ungefär haft samma förutsättningar när det gäller att värva spelare. Vi har sett spelarna som Mourinho har värvat. Vi har sett spelarna som Pep Guardiola har värvat. Vi har sett spelidén som Manchester City och Pep Guardiola har valt. Vi har sett spelidén som José Mourinho och Manchester United valt. Och så ser vi resultaten. Vi ser Manchester Citys resultat. Obesegrade i ligan. Helt överlägsna, kanske det bästa laget i världen just nu. Vi ser Manchester United. Visst, tvåa i ligan, men inte lika övertygande spelmässigt och även 11 poäng just nu bakom Manchester City i ligan. Med den truppen Manchester United har och med de förutsättningar de har när det gäller att värva spelare så kan man tycka att de åtminstone borde vara lika bra som Manchester City. Även fast Manchester City är otroligt bra just nu, men de borde inte vara så mycket sämre än Manchester City. Något vi såg i matchen i derbyt när United förlorade med 2-1 mot Manchester City. Och vi såg att det, det var ingen 2-1 match, det var ungefär en 4-0 match för Manchester City. Det var Manchester City som visade klass, de visade att de är det bättre laget. Det har de även visat i de andra toppmatcherna i Premier League mot till exempel Tottenham. Visst, United var med 1-0 mot Tottenham, men det var inte lika övertygande heller. Så man kan se stor skillnad där. Men som sagt, det är en väldigt svår fråga. Är José Mourinho verkligen rätt man för United? Jag tycker så här att nu har de anlitat honom. Han är inne på sitt andra år i klubben. Han har vunnit några titlar första året. Om han kan få till en topp 2 placering i ligan. Om han kan gå vidare ganska långt i Champions League-slutspelet och kanske vara med och konkurrera i fa kuppen så tror jag att han gjort en bra säsong. Men som sagt, det Mourinho behöver är resultaten med sig. För om han inte får med sig resultaten, då har han inte mycket att hänga i graden Han spelar inte tillräckligt attraktivt. Och om hans lag börjar förlora matcher, då undrar man egentligen, vad är anledningen till att vi har honom här? För det är det han är känd för. Han är känd för att vinna matcher på ett lite mindre smickrande sätt. Men han får det gjort, han får titlarna och gör jobbet helt enkelt. Men är det verkligen tillräckligt för att vara en Manchester United-tränare? Det är det som är frågan. För just nu har jag väldigt svårt att se Manchester United under de kommande åren kunna utmana Manchester City. När det gäller både Champions League möjligen, men framförallt Premier League. Jag ser inte att de har tillräckligt bra spel, det för att ens kunna vinna Premier League. De måste vara ett andra lag underpresterar för att Manchester United ska kunna gå och vinna Premier League, tror jag i alla fall. Fast det är såklart svårt, de ligger ändå två eller igen, de gör det bra resultatmässigt. Den här förlusten mot Bristol City, det är bara lika det spelar inte så stor roll egentligen. Men man tänker det här långsidiga perspektivet, får han verkligen ut det bästa i Rashford, Martial? De har ju otroliga spelare som man tycker att Manchester United borde få ut så mycket mer av. Det är Pogba som egentligen är den som presterar varje match han egentligen spelar men också sättet hur Mourinho hanterar sina spelare. Hur hanterar han egentligen mycket Tarjad? Man måste komma ihåg att det är en människa han hanterar jag vet inte om Mourinho tänker på det i alla skeden. Det är även Luke Shaw har vi sett, sitta i frysboxen hur länge som helst. Visst, han startar mot Bristol City, men det är bara en sån match som Mourinho känner sig bekväm att starta Luke Shaw. Och det är ändå en högkvalitativ vänsterback. Och det är det, det med Mourinho, man blir ju lite osäker på vad håller han egentligen på med. Han spelar hellre, hellre Daily Blind än Luke Shaw. Som jag sa i en tidigare video, Luke Shaw har vunnit alla fystester på Manchester Uniteds träningsanläggning. Han har varit i toppen av fystesterna tillsammans med Antonio Valencia. Så han har blivit Man of the match i de två matcher han startat innan Bristol City-matchen. Så det är verkligen en fråga, hur hanterar José Mourinho verkligen sina spelare? Man kan se stor skillnad till Pep som efter matchen går och kramar om sina spelare, pratar gott om spelarna. Man kan också se det Jürgen Klopp till exempel i Liverpool, han går och pratar gott om spelarna, han går och kramar om spelarna. Han visar ändå att han är mänsklig, han visar känslor, han visar empati. Så det är en svår fråga i det där, är José Mourinho verkligen rätt man för United? Ni kan rösta här uppe på en vote, tycker ni José Mourinho borde bli sparkad? Ja eller nej? Och varför? Skriv i kommentarerna i så fall. Vem borde ta över egentligen efter? Det finns ju bra tränare ute på marknaden. Det finns Carlo Ancelotti. Det finns Diego Simeone som kanske är på väg bort. Så det finns många tränare. Eh, vad tycker ni? Gilla videon om ni tyckte om den. Ni får gärna sprida vår kanal till era kompisar kanske om de gillar fotboll. Glöm inte prenumerera för mer videos. Så ses vi i nästa video.